Hej! Jag ska ge er en kort introduktion till vad tjära är och tjärfärg. En del av det kulturarv som används för att skydda trätak. Som i sin tur ska skydda våra kulturarv som finns i byggnaden. Och där trätaken också är viktiga för byggnadens uttryck och är en del av miljön. Pinus sylvestris, vår nordiska tall, är råvaran för denna typ av tjära. Ordet tjära kommer ur indoeuropeiska ordet deru. Det som tillhör trädet, och det är vad trädet producerar som ett skydd mot angrepp och skador. Och ämnena som skyddar trädet, hartserna, finns i dess kärnved framförallt. Och inte eller väldigt lite i splint eller bark. Och hartserna består av olika viktiga hartsyror, abetensyra och pimarensyra till exempel. Och ur hartserna så kan man med hjälp av pyrolys, det vill säga förbränning under strypt lufttillförsel, producera råtjäror. Och till det här används då olika vedråvaror. Och ju mer harts det finns i vedråvaran, desto högre halt av hartser kommer det också att finnas i råtjäran. Och ur råtjärorna så kan man då raffinera vidare rörtjäror och bäck, som jag kommer att återkomma till alldeles strax. Man skiljer på två olika huvudspår för tillverkning beroende på om uppvärmningen av vedråvaran kommer från den självt eller genom en extern värmekälla. Om veden är den direkta värmekällan som i en kärdal eller grop så kallas den autoterm, annars alloterm. Ugnar eller retorts kan ha antingen eller. Det som skiljer de olika processerna åt, det är hur höga maxtemperaturer som kan nås på olika lång tid och hur lång själva processcykeln är. Och det här å sin sida påverkar hur de här viktiga hartsyrorna beter sig. Där en del reagerar och omvandlas under cykeln till andra ämnen som till exempel fenol, reten och polyaromatiska kolväten. Och historiskt sett har båda typerna av tillverkningsanläggningar använts. I Uppland har man hittat en storskalig kärtillverkningsplats med flera stora kärdalar för avsalu redan från 900-talet. Och vi vet att ugnar används åtminstone sedan 1700-talet. I Europa har användning av tjära och bäck för fartyg konstaterats gå tillbaka till åtminstone 2000 år bakåt i tiden. Och processen att tillverka tjära är förmodligen den äldsta högtemperaturprocess som människan har använt. Råtjäran renas sen på olika sätt, till exempel från tjärvatten och ättiksyra. Sen hittas den upp, värmebehandlas kring 200 grader i lite olika tider. Det som händer då är att en del ämnen förångas och hartsen koncentreras. Man får också en förpolymerisering, en värmeinducerad polymerisering som innebär att tjäran tjocknar och bildar rörtjära. Och om man fortsätter att värma så övergår den så småningom till bäck. Och skillnaden är då att rörtjäran är flytande vid rumstemperatur medan bäck inte är det. Men både rörtjära och bäck värms upp vid applicering när de ska användas. Andra saker som händer vid själva inkokningen är då även att tjäran kan bli klibbigare för ökad glans och en ökad filmbildningsförmåga. Vad ska vi använda för tjärbehandling för att skydda våra trätak? Ja, sanningen är den att vi under relativt kort tidsrymd, det var sedan mitten på 1900-talet, har förlorat basal kunskap om
furukärrans tillverkning och användning. Och idag så saknar vi bland annat tillräckligt många nordiska traditionsbärare och tillverkare för att täcka våra behov. Även om det pågår projekt hos både Hantverkslaboratoriet och Svenska kyrkan att få igång fler entreprenörer och tillverkare. Vi saknar också kunskap om hur kära kan raffineras för olika ändamål, liksom hantverks- och beställarkunskap. Vi saknar också bra metoder och kriterier för att göra kvalitetskontroll. En annan sak är den att det finns alltid många olika sätt att nå ett slutresultat på. Och det tar också lite tid att få svar på hur man ska göra. Men nu pågår ett arbete på många fronter för att bygga upp kunskap och erfarenheter. Och en del av dem kommer ni att få höra mer om efter mig. Vad är kärbehandlingens funktion? Det vet vi bland annat från Inge-Marie Egenbergs forskning. Det är att skapa ett offerskikt som skyddar träet från nedbrytning. Och ett offerskikt, det behöver man ju då underhålla för att upprätthålla det helt enkelt. Hur bryts då taken och offerskikten ner? Jo, i första exemplet här till vänster så om vi tänker oss att det är en tunn opigmenterad tjära som trängt in i underlaget eller som ligger på ytan som en tunn film, så erbjuder den inte så mycket motstånd till det som bryter ner materialen. Och det är framförallt det energirika UV-ljuset som ju bryter ner allt organiskt material utomhus. Den leder till vad som kallas för fotooxidation och tjäran åldras. Dess kemiska bindningar förstörs och den sönderfaller. Och även fukt bidrar till det här genom så kallad hydrolys. Och när skyddet är borta så är det istället träets hartser och fiber som sönderfaller av ljus, fukt och även temperaturvariationer. En kärfärg, den har en kropp och går att applicera i tjockare skikt. Och en färg, det är ju pigment och partiklar som limmas ihop av bindemedlet. I det här fallet rörtjära förhoppningsvis. Och den är då förtjockad, vilket gör att det går att applicera tjockare skikt med den. Och det blir då en effektivare barriär både mot fukt men också mot UV-ljuset. För partiklarna som ofta har en hög ljusbrytningsförmåga bryter ljuset, eller de kan också ha en förmåga att absorbera ljuset så att inte bindemedlet bryts ner så fort. Och då håller de här skikten längre. Men till slut så börjar ju de också vittra. Det beror ju på hur mycket pigment och vilka typer av pigment, men också hur bindemedlet har för egenskaper som påverkar hur lång tid det här håller. Men så småningom så är det ju då träet som exponeras istället. Men det högre alternativet erbjuder då ett mer effektivt skydd under en längre tid. Den vanligaste kärbehandlingsmetoden idag innebär att trätaken behandlas i tunna skikt av en opigmenterad och lågviskös råtjära i 1 till 2 applikationer, vilket resulterar i en livslängd på ofta 1 till 2 år, det vill säga tjäran kan vara helt borta. Trots det så kan det dröja ett tag innan behandlingen sker igen. Och det här resulterar oftast i att trätaken är oskyddade under en tid och torkar ut, spricker, vittrar, luckras upp.
På sydsidan, den vänstra bilden, så är kärlagren oftast borta ganska fort. Medan på norrsidan, mittenbilden, så kan det fortfarande finnas kvar lite tjära. Och vad händer då när man applicerar en tunn, varm tjära på sommaren i ett lager eller kanske 2 lager? Jo, det sugs ju väldigt snabbt in i underlaget, som på högra bilden. Och den lämnar inget offerskikt som skyddar tjäran i speciellt stor omfattning. I Sverige och i Norge finns det ganska många exempel på tjocka skikt. Att det är det man har använt. Till exempel Garde kyrka och Österhaninge kyrka som haft sina spån övertäckta i många 100 år. Och det pågår också inventeringsprojekt, bland annat Strängnäs och Västerås stift, där man har hittat många exempel på både kyrktak och klockstaplar med tjocka skikt. Ett norskt exempel är Røros kyrka som har ett så kallat pansarskikt som är 200 år gammalt och har tjocklekar som varierar kring 0,5 till 1 centimeter. Där det finns inslag av både krossat kol och sand, som förmodligen hjälper till att både bryta ljus och absorbera UV-ljus. Och som gör att skikten vill stanna kvar och inte röra sig ens i gassande solsken och hög värme. Förutom spånen själva så är kyrkoarkiven också en källa till information. Vid själva etableringen av trätaken så kan man se att man har köpt in olika saker. Bland annat blyglete, förmodligen som torkmedel. Olika pigment som grafit, kimrök och rödfärg. Men även vitriol, alun, harts, oxblod, flott och tran. Och ju närmare 1900-talet även olika petroleumprodukter. Vi ser också att man har haft hyra för olika typer av kokkärl och att förbrukningen av tjära har varit väldigt hög i början och även täta underhållsintervall förmodligen för att bygga tjocka skikt. Och vi ser också att hela bygden var engagerad i trätaken och kärlbehandlingarna. Hur ska vi tillverka kärlfärg? Ja, det finns säkert många olika sätt. Och vi behöver säkert kombinera olika sätt också för att komma fram till vad som funkar. Men om vi tar då vilka variabler vi har att röra oss med, så har vi då bindemedlet som är då furutjära av olika kvalitet. Det kanske är både råtjära, rörtjära och bäck. Och också framställt ur olika råvaror och olika processer. Och raffineringen av bindemedlet kan då variera. Pigmenttyper kan också variera. Och även tillsatsämnen kan variera. Och viktförhållandet mellan pigment och bindemedel kan också variera. För att om man har mycket pigment så får man automatiskt en tjockare färg. Men även bindemedlet kan ju vara förtjockat. Och arbetsprocedurerna, de är oklara, de är många. Och vi har varierande underlag. Vi har torra, uttorkade både brädor och spån. Vi har nytillverkade av olika kvaliteter. Vet ju också att viskositeten är temperaturberoende. Och det är ju förstås att det påverkar appliceringsmetoden. Men det påverkar ju också hur tjäran vill stanna kvar på taket. Och vi vet att vi ska förmodligen till en betydande tjocklek. Det finns också en del arbetsmiljöaspekter här att väga in. Och efter en tid får vi då
en livslängd som är svår att bedöma, som varierar med klimat, material och utförande och tid. Det finns här också estetiska aspekter som vi inte hunnit titta så mycket på ännu. Ja, vi har börjat att jobba med kärfärger. Det finns mycket kvar att göra. Jag får säga fortsättning följer och lämnar över stafettpinnen till nästa föredragshållare.